Jag heter Kajsa Krona. Jag jobbar som arkitekt på Sweco och har varit ansvarig för projektet Kronjuvelen för JM. Att rita höga hus är helt andra utmaningar än att rita hus som mer inpassar sig i staden, för det här är verkligen något som ska synas. Det är viktigt att höga hus får en stringens och en slankhet där de står, och det har vi försökt skapa just med den här kantigheten med diamantformen. Just toppen är viktig att ge en egen karaktär, så att den dels avslutar höjden så man känner att här har huset sin fulla längd. Men att också jobba då med botten. Huset måste möta staden vid sin fot, så att när man rör sig runt i Eriksberg så ska man känna sig välkommen vid Kronjuvelen. Vi har med hjälp av våra ljusdesigners här på Sweco tagit fram ett koncept så att vi ska belysa huset både i botten och basen. Mötet med huset och de gående och de cyklande, men också på toppen, för det är den som på något sätt kommer synas då nattetid. Högst upp i Kronjuvelen så finns gemensamhetslokalen. Och jag tycker det är helt fantastiskt att när man är boende i det här huset så får man faktiskt också tillgång till dess höjd. Och så finns det en terrass som då också är skyddad från vind genom den yttre sargen. Där finns också en spa-del. Så vill man sitta i bastun och titta ut mot Vinga, kan man göra det.